Idag, tisdag, ställs Peter Madsen inför rätta i en ny häktningsförhandling. Nu uppger specialåklagare Jakob Batjebsen att han kommer presentera nya bevis som stärker teorin att Peter Madsen mördade Kim Wall. Jag har nytt material som jag anser stärker fallet, säger Jakob Batjebsen, specialåklagare. Den 21 augusti flöt en stympad kvinnokropp in till strandpromenaden utanför ön Amager, Köpenhamn. Det visade sig vara den försvunna journalisten Kim Wall. Kim Wall skulle skriva ett reportage om den danska uppfinnaren Peter Madsen och försvann den 10 augusti i samband med en tur i hans ubåt. Idag hålls en omhäktningsförhandling mot Peter Madsen i Köpenhamns byret. Han är häktad misstänkt för mord och brott mot griftefriden, kräver att bli släppt. Madsen själv kräver att bli frisläppt. Han hävdar att Kim Wall dog i en olycka på ubåten. Hon ska ha fått fick en 40 kilo tung lucka i huvudet. Efter det drabbades Peter Madsen av självmordstankar och beslutade sig för att begrava Kim Wall till havs. Det är lögn, menar specialåklagare Jakob Batjebsen. Hans och polisens teori är att Peter Madsen mördade Kim Wall och sedan styckade hennes kropp för att röja undan bevis. Jakob Batjebsen avslöjar för Aftonbladet att han kommer presentera nya bevis under dagens omhäktning. Bevis som stärker teorin om att Peter Madsen mördade Kim Wall. Vi kan förvänta oss ny information, men vilken information det rör sig om kan jag inte säga i förväg, säger han. Ändrat sig om undersökning under den förra omhäktningen krävde Jakob Batjebsen att Peter Madsen ska genomgå en rättspsykiatrisk undersökning. Det motsatte han sig. Då beslutade rätten att han ska tvångsinläggas på klinik så att undersökningen kan genomföras, men Madsen har ändrat sig. För 10 dagar sedan sa hans försvarsadvokat att han vill medverka till sinnesundersökningen. Det innebär att undersökningen kommer ske ambulerande och att Peter Madsen kommer köras till kliniken ett antal gånger, säger Jakob Batjebsen och fortsätter. Det kan vara så att han föredrar att inte vara inlåst på rättspsykiatrisk klinik. Det kan också vara så att man vill medverka för att det ska gå snabbare. Den rättspsykiatriska undersökningen kommer påbörjas inom kort. Jakob Batjebsen spår att den kommer vara klar inom ett par månader. Jag tror att ett resultat kan vara klart runt årsskiftet. Aftonbladet har sökt Peter Madsens försvarsadvokat Bettina Hald Engmark. Hon har uppgett till Extrabladet att hennes klient motsätter sig häktning. Klockan 15.45 inleds omhäktningsförhandlingen i Köpenhamns byret. Peter Madsen kommer delta via en videolänk. Jakob Batjebsen kommer begära att häktningen får längs med 4 veckor. Aftonbladet finns på plats och rapporterar från förhandlingarna.